Hej och välkomna till den sista delen utav Prolog TV inför konventet. Vi står just nu i box 1, våran stora och häftigaste lokal. Och det är här som invigningen kommer att vara imorgon klockan 2. Det är olidligt spännande. Och då när konventet har satt igång så kommer allt det här hända. Vi har ett stort schema här någonstans som kommer inglidandes lite diskret från ena sidan. Och det finns ju massor av jättespännande punkter. Och är det någonting man undrar om någon av punkterna eller något annat som händer under konventet, eller om man vill fråga något annat, så kan man fråga i chatten här under oss. Där kommer vi att försöka läsa under sändningen och sen svara på era frågor. Så, det här är massor av görspännande. Jag tar över mikrofonen. För att jag tycker att vi ska, för att Göran som baren här, jag tycker att han förtjänar en intervju. För Göran, du arrangerar ju lite saker på Prolog, ja. Eller hur? Två saker arrangerar jag. Dels så krig och samhälle under 1500-talet. Mycket spännande. Riddarnas utdöende, kanonernas framfart och mycket annat. Och sen så blir det tärningsspelande i en hel timme. Gud, jag vill, vad, och ja, den sista tycker jag låter spännande. Vad kommer man göra då? Kommer vi sitta och spela tärning i en timme? Alltså vi kommer ju inte förlora några pengar, men spela av varandra lite marker och kanske kläderna om man känner sig vågad. Men väldigt enkla spel man kan ta med sig i en rymdmiljö eller en medeltida miljö eller fantasymiljö. Du håller ju på ganska mycket med, vad ska man säga, Knekt reenactment och den knektgöran, om man har sett dig på medeltidsveckan och sånt där kanske. Känner du, vad känner du prologa för en sån som dig som håller på ganska mycket med återskapande och inte bara liveande? Det är ju en väldigt inspirationskälla på så sätt att allt återskapande vi gör har egentligen ett nu-mode. Så vi försöker återskapa någonting som var på 1500-talet. Men det blir ju varianter, och krigshjärta är någonting som håller på med ett eget mode som är baserat. Och det är kul att komma och se vad de gör och vad som faktiskt fungerar och vad som är vackert idag som ändå är inspirerat av det då. Krympt, kul. Ja, jag vet inte vad mina kollegor tog vägen. Ja, tack så mycket Göran. Tack. Jag passar över. Tack så mycket Petter. Så, vad är det mer för spännande, härliga grejer som kommer att hända? Jo, en nyhet för i år som vi med glada magar tycker extra mycket om. Det är att vi har infört någonting som vi har valt att kalla för kak- och fruktbuffén. Och det är varje kväll, rätta mig om jag har fel Miriam, då får du vifta så här. Varje kväll klockan 10, alltså varje kväll under konventet, inte ikväll och inte på söndag kväll eller nästa vecka, utan varje kväll under konventet klockan 10 så ställs det fram en buffé av frukt och lite kakor på torget. För den som känner så här, åh, nu vore det gött med en liten sockerkick. Då kan man gå dit och ta sig en liten banan eller ett äpple eller någonting sånt. Man får inte äta upp alla kakor. Vi kommer ha funktionärer som står med såna här elpistoler pss, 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 om någon tar för många. Utan det är lagom många kakor som gäller. Lagom är alltid bäst, brukar vi säga. Och om man tänker så här, nej, jag är på en programpunkt klockan 10 och jag som gärna vill ha kakor, ska jag smita iväg och ta en banan då? Nej, för klockan 11 fylls den på igen, så ni behöver inte vara oroliga för att missa det. Är det något mer om kak- och bullbuffén? Jag borde säga frukt- och kakbuffén. Ja. Ja, ja, vadå? Okej. Tanken med det här då. Ja. Vi ska ha nästa år har vi två mickar. Okej. Okay. Bra utveckling. Så, på tal om det här med att ta saker för varandra, så är tanken med den här kak- och fruktbuffén att vi hoppas på att när programmet är slut och när ni börjar känna sig, ja, men nu har jag gått på jättemycket coola grejer, så bara samlas vi på torget, vi hänger i våra supermysiga soffor som vi kommer ställt fram. Och så tar man sig lite kakor, lite fika och sätter sig med alla nya grymma människor man har träffat och bara hänger och snackar lite i slutet på kvällen och pratar vidare om vad man har varit med om. Och vi ska krädda Anna, säger Petter Karlsson, och det är helt sant att vi ska. Anna Westling kände extra kräddad. Det är hon som har peppat oss för att hitta på något socialt och mysigt på kvällen, helt enkelt. Men utöver detta, ja, vi har en fråga i chatten, Petter. Ja, ja.
Och eftersom inte någon hörde vad Petter nu läste upp och vi såg ut som, så läste han någonting på norska som ungefär betyder vad ser vi mest fram emot och vad tycker vi verkar roligast eller är vi mest glada över till prolog. Överraskande, okej. Okay. Det var en fråga från Norge. Det var därför vi såg lite mer ut som frågetecken än annars. Jag börjar svara. Gör det. Ja. Jag börjar svara att jag... Ja, men vi har försökt att verkligen mysa till torget i år och jag ser så himla mycket fram emot att se hur det kommer se ut. Jag jobbar ju här dagligen i kulturen och, så att jag ser ju liksom det här utrymmet jämnt och att se det på ett helt nytt sätt, det ska bli himla kul. Och sen alla människorna. Jag har ringt en hel del idag och alla är så himla peppade och glada och bara så här, åh, och jag ser så mycket fram emot att bara få krama om er när ni kommer och ha ett grymt program tillsammans med er. Martin, vad är du då? Jag ser fram emot, det är några föreläsningar. En föreläsning om etnicitet på live, bland annat på live. Och sen så ser jag väldigt mycket fram emot ett utvecklingsforum som heter Vinterlive i svår kyla eller köld eller någonting. För jag tycker om när det är så där jobbigt kallt och man fryser om fötterna och tårna blir svarta och ramlar av och sådär. Mm. På live. På live. Ja, det är väldigt roligt, jag måste bara säga det nu. Vi tycker det är väldigt kul att alla programpunkter heter saker med på live i slutet. Utifall att man hade missat att man var på ett live-konvent så handlar det om på live. Ja. Nu vad ska vi prata? Har du mer att säga? Ja. Förlåt. Om man blir lite internt trött. Var det svar på frågan? Var det Magnar som frågade? Jag har svar på frågan. Ja, jag har ytterligare en grej här i fickan för att jag inte ska glömma att berätta om Adrian Bergström. Nej, jag ska inte berätta om Adrian. Men det jag ska berätta om är att när ni kommer hit till prolog, oavsett om ni kommer klockan 1 eller om ni kommer klockan 22 på fredag, så måste ni gå direkt till receptionen för att checka in. Då får ni en sån här snygg namnbricka. Och här står det någonting som ni troligtvis inte alls ser på filmen just nu, men som ni kommer se sen. Det är kul. Och det här är er biljett till hela konventet, så att det ser till att ni kommer in på programpunkter och att ni får mat som ingår i konventpriset då. Så att se till att checka in och få en sån här. Bär den gärna tydligt på er person så att folk vet vad ni heter. För det är ofta så att man träffar massa folk och sen så hälsar man och så glömmer man bort vad de heter och så är det himla pinsamt. Det händer mig hela tiden. Jag tänkte säga, finns det några fler frågor i chatten? Nej, inga frågor i chatten. Kom igen chatten, ställ några frågor. Vad ska jag mer säga? Ingenting. Ska vi säga då? Jag har en lapp här. Okej. Okay. Det är bara det. Ja, vi kan passa på att påminna om den nya mobilsajten som heter prolog.spelkonvent.se. Och via den så kommer man finna program, man kommer finna schema, jätteviktig information, det uppdaterade schemat. För om man får ett schema på papper och vi bestämmer oss för att flytta på någonting eller det kommer en ny punkt eller någonting, så syns ju inte det på pappersschemat. Däremot så kan man gå in och titta på schemat på sajten eller så. Petter, kan du vara tyst? Jag är jättesvårt att koncentrera mig här. Jag säger viktiga grejer. Du kan inte stå här och ropa såna där grejer till mig. De hör inte vad du säger, även om du säger fula saker till mig. Du får bara vara tyst. Och man kan också se de här uppdateringarna på den lilla knappen som heter typ nyheter och senaste nytt och rafflande spännande grejer och sånt som finns på mobilsajten. Har vi några fler frågor? Det är någon som frågar om det finns snygga funkisar i år. Ja, skulle jag säga. Ja. Jag tycker vi är rätt nöjda med årets skörd av funkisar vad det gäller utseendet. Bland annat det gillar vi. Ja, nej, men med de orden så tänkte jag avsluta dagens sändning av Prolog TV och hälsa er alla hjärtligt välkomna hit imorgon. Tack och hej!